I förra programmet fick vi se ett stort gäng unga artister komma till audition för att testa sina vingar i årets Lilla Melodifestival. Juryn såg ut 8 finalister. De fick träffa koreografen Tine för att få hjälp med hur de skulle röra sig och uttrycka sig på scenen. Musikproducenten Janne hjälpte dem att spela in sin låt i en riktig studio. Allt för att förberedas inför det slutgiltiga provet. Att framföra sina låtar på den stora scenen. Wow, kolla stereoögonen. Kolla! Tänk på den där huvudet. Wow. Hjärtat börjar slå jättesnabbt. Och man blir bara en sån obehaglig känsla, typ, fast ändå roligt. Ja, nu var artisterna väl förberedda för att kliva upp och ställa sig framför publiken och inte minst juryn. Hej! Ska vi göra det lite fint för idag då? Såklart man har så här pir i magen, men ändå längtar man. Man längtar så himla mycket när man ska gå upp dit. Man har pir för att man verkligen vill gå upp och göra sitt bästa. Ja, och så får man scenen helt för sig själv och det tycker jag är väldigt kul. I början är jag jättenervös och då är man väldigt så här, gud, kommer jag klara det? Men jag, när jag väl går upp på scenen så liksom släpper allt och jag bara kör hjärnet. Det var jättemånga som sökte och nu är vi bara 8 kvar liksom, och det är ju för en anledning liksom, så då vet jag att många tycker jag är bra. Då kan jag tro på mig själv mer. Tycker man bara. Nej. Men man säger till sig själv liksom, men jag kommer att tycka det här är kul, det kommer att vara kul. Det kommer att vara kul. Ja, det kommer att vara jättekul. Men när man väl står uppe kommer man vara väldigt, väldigt nervös också, tror jag. Jag kunde inte sova. Men man ska ändå ha den här inställningen att jag klarar det här. Jag ska köra hårt nu. Det är det här du liksom har övat inför, att stå på scen och liksom, nu är det bara att göra ditt bästa och så får man gilla det eller inte. Här är finalen i Lilla Melodifestivalen 2012. Programledare Molly Sandén och Kim Olsson. Hej allesammans och välkomna till Gröna Lund. Och Lilla Melodifestivalen 2012! Ja, nu är det äntligen dags. Idag tävlar 8 bidrag med artister som alla har drömmen, talangen och modet. Vi kommer få se dem uppträda här på stora scenen med sina egna låtar. Och de har alla skrivit både texten och musiken själva. Och texten kan handla om att till exempel våga stå upp för sig själv. Ja, det kan handla om deras liv, om kärlek. Ja, det är mycket kärlek här idag. Mm, det är mycket kärlek, men det kan också handla om att bara gå omkring och käka en glass och bara ha det gött. Ja, ni får höra om en liten stund när bidragen presenteras. Nu står vi alltså här inför den sista avgörande utmaningen. De ska få sjunga sina låtar inför alla er lyssnare och tittare där hemma. Och inte minst för er publiken! Sen har vi ju 3 personer, Molly, som är rätt så viktiga, skulle jag säga. Tycker du det? Ja, väldigt viktiga. Låt oss presentera juryn Christer Björkman, Melodifestivalen general. John Lundqvist, musikproducent som har jobbat med artisterna i studion. Och Carolina Norén, som verkligen vet vad en hit är. Hon är programledare för Svensktoppen i P4. Och det kommer bli de här 3 som avgör vilket bidrag Sverige kommer skicka till Junior Eurovision Song Contest i Holland. Precis. Och för vinnaren alltså så börjar äventyret bara idag. De har en väldigt spännande resa framför sig. Verkligen. Ja, jag drar till Green Room tänkte jag. Och där kommer jag hänga med artisterna efter att de har varit här på scenen hos dig. Perfekt, gör så. Jag sticker dit. Hej så länge. Vad säger ni publiken? Är ni redo att köra igång? Är ni redo? Då kör vi. Vår första artist har drömt om att sjunga ända sedan hon var liten. Förutom att sjunga så tränar hon dans flera gånger i veckan. Välkommen in på scenen, Felicia Vånäs med sin låt Mitt liv. Mitt
någonstans inom mig att det finns en plats menad för mig och ingen annan. Ingen annan kan nå mig när jag gömmer mig här i min värld som ingen annan kan förstå. Men det är här jag vill vara. Det här är mitt liv och jag lever min dröm igen i en egen värld. Någonstans inom mig att jag är speciell. Jag är inte alls som alla andra. Alla andra. Jag går min egen väg och ser mig inte om. Det här är mitt liv och jag lever min dröm. Hallå Felicia, först ut på scenen i Lilla Melodifestivalen. Välkommen till vårt green room. Tack så mycket. Hur kändes det att vara först ut? Det var helt otroligt. Det är fullsmockat med folk och jag är överlycklig. Jag är nöjd med mitt framträdande, verkligen. Du får verkligen pusta ut nu bara. Gör en sån där. Ja, verkligen. Men du, det är inte första gången du står på scenen och sjunger? Nej, det har jag gjort i några år. Jag har varit med i olika talangtävlingar och... Jag var med i Lilla Melodifestivalen 2009, bland annat. Och du sjunger ju musiken i ditt liv. Är det verkligen ditt liv, musik? Ja, utan musiken så vore ju mitt liv ingenting. Det är det jag brinner för och jag brinner verkligen för att stå på scenen. Det är det jag vill hålla på med. Ja, vi får se hur det går idag. Nu ska du och jag hänga i green room här och ta emot alla de andra som kommer hit. Jajamensan. Och visst är det mysigt här. Vi har en... Det är en rosa soffa och rosa fåtöljer och så. Ja, popcorn och godis, det blir bra. Så jag tror vi kan göra ett välkomnande av de 7 andra bidragen när de väl kommer hit. Jajamensan. Lycka till i tävlingen, Felicia. Och nu så är det dags för nästa bidrag. Vår andra tävlande har rest hit från västkusten för att sjunga sin låt som handlar om de skuldkänslor man kan få när man har sårat någon. Hon gillar att teckna och hon har designat en egen logga till sin låt som i form av ett svart moln. Välkommen ut på scenen, Ida Waxberger med låten Svarta molnet. Svarta molnet kommer nu och klockan den är nästan 7. Du kommer att ångra dig över det som du gjort mot mig. Du kommer ångra varje ord som du sagt till mig. Till mig. Att lämna mig i regnet så där är inte okej.
känner mig. Jag vet vad som kommer hända dig. Svarta molnet kommer för att jaga dig. Svarta molnet kommer för du sårade mig. Svarta molnet kommer för att jaga dig. Svarta molnet kommer nu för du sårade mig. Snart kommer jag att glömma dig. Jag vet vad som kommer hända dig. Svarta molnet kommer för att jaga dig. Svarta molnet kommer för du sårade mig. Jaga dig. Svarta molnet kommer nu för du sårade mig. Svarta molnet kommer nu för du sårade mig. Tack så jättemycket. Svarta molnet. Ida, välkommen ner. Bidrag nummer 2. Ge en applåd till medan du är på väg ner till Green Room. Vad bra det gick, du. Ja. Slå den ner i vår lilla soffa. Visst skötte hon sig bra, Felicia? Jajamensan. Alla är vi kompisar i Lilla Melodifestivalen. Du, svarta molnet. Vad är det för moln du sjunger om? Jag sjunger om skuldkänslor som man får om man sårar någon. Så om någon till exempel sårar dig eller mig så kommer den personen att få skuldkänslor. Svarta molnet smyger på en som skuldkänslor. Vilken klokhet du kommer med här. Ja, det handlar inte bara om kärlek utan det kan ju vara mellan vänskap. Så om små barn kanske ser eller tänker på den här låten så tänker de jag kanske inte borde säga det till den där personen för det kanske skadar. Vi tar till oss det budskapet. Tack så mycket, Ida. Ja, nästa artist, hon älskar baskrar och är ett riktigt energiknippe. Att vara sig själv, det tycker hon är superviktigt. Hon gillar inte när någon säger åt henne hur hon ska se ut eller hur hon ska vara. Allt det här sjunger hon om i sin låt. Välkommen in på scenen, Matilda Lindström med låten Hellre utan dig. Jag menar, det är ända.
Matilda i Lilla Melodifestivalen, och hon kommer till oss nu som en färgglad prick som gör det här Greenwood ännu härligare att vara i. Skönt, va? Ja. Du har baskor och allt möjligt på dig. Berätta om dina kläder. Oj, mina kläder tycker jag själv är ganska utstickande så. För jag har väldigt mycket färger. Blå, rosa, röd, grön, blå, allt möjligt. Ja. Och jag gillar lite gammeldags, lite 50-60, kanske 80-tal, lite sånt. Jag skulle precis säga det, 50-talsaktigt. Om jag säger Siv Malmqvist så blir jag lite påminn om dig, kanske lite, lite grann i alla fall. Ja, ja, jag sjunger det ganska mycket där hemma där jag bor. Så du gillar Sivan? Ja, hon är min största idol, eller så kan man säga. Om jag säger 1959 Melodifestivalen, Siv Malmqvist, vad säger du då? Augustin. Det var ingen tvekan om det. Nej. Kan du låten? Ja. Ska vi sjunga lite? Ja. Börjar du? Augustin väntar aldrig på en flicka som är kär. Han är ung, han är kung, han är grann och populär. Ja. Jag gjorde ett litet försök, Molly, att hänga med. Wow, fantastiskt. Och Kim, du kan ju verkligen sjunga. Ja. Du har inte funderat på att söka till Lillamedelsdalen? Ja, jag funderar. Jag kan kolla med juryn nu direkt. Gör du så? Juryn, hur tycker ni att det har gått så här långt? Det är fantastiskt roligt. Det är olika stilar, det är olika sorters artisteri. Det är fantastiskt spännande, precis som i Stora. Ja, vad tittar ni då efter när ni ska välja ut ert bidrag? Oj, jag tror vi tittar på olika saker. Jag tittar på helheten väldigt mycket. Att akten hänger ihop med låten och uttrycket. Jag lyssnar ju mest. Jag vill höra sånginsatsen och att den går bra med pitch och andning och allt sånt där. Och Carolina, har du hört någon radiohit ännu? Du har ju koll på det här. Absolut. Och så vill jag lägga till att jag kollar lite extra på kläderna, för det är väldigt viktigt i radion. Ja, precis. Jätteviktigt. Ja, juryn, det låter fantastiskt bra. Jag är jättesugen på att få höra de andra bidragen, är inte ni det? Verkligen. Absolut. Vad säger ni, publiken? Vad härligt. Då går vi vidare. Nu till en tjej som tycker om att resa. Om hon fick välja vart hon skulle åka på turné någonstans, ja, då skulle hon utan tvekan välja New York. Så lyssna noga nu i den här texten, för den får en verkligen att längta dit. Nu är det dags för vårt fjärde bidrag, Teddy Hernqvist med sin låt Till New York! Skolan är slut, men jag vill gå ut och göra något kul som får mig att försvinna från läxor och prov och titta på skor och drömma mig bort en stund. Jag ringer en vän och frågar igen om hon ska följa med mig nu, för vi ska flyga iväg och shoppa oss igen bortom andra sidan havet. Allting går fort, så mycket jag vill hinna med. För vi har flygit iväg och shoppat oss igen bortom andra sidan havet. För där vi har kul och där vi vill vara, vi drar till New York. För det som är jag och där jag vill vara,
Teddy. Teddy drog från New York till Gröna Lundscenen i Stockholm och över till Green Room. Du, när man flyger så är det viktigt att dricka vatten. Så jag fyller på lite här till dig. Så kan du ta en klunk. Ja, det råder ju ingen tvekan om att New York är staden där du vill bo. Nej. Vad är det som är så fantastiskt med New York då? Och att det är så mycket liv och att det händer så himla mycket och att det är stort och finns mycket att titta på. Så. Berätta om senaste gången du var där. Vad gjorde du då? Det var i mars och jag var där med min familj och vi gick på stan och kollade sevärdheter och så. Var det då du skrev den här låten? Ja, någon vecka innan. När du verkligen längtade till New York? Jag måste kolla en grej. Om du skulle vinna Lilla Melodifestivalen, vad skulle du helst av allt vilja åka då? New York såklart. Kolla med de andra här som varit ute också. Det var ett 4 bidrag, halva startfältet. Vad skulle du vilja åka någonstans, Matilda? Oj, helst skulle jag vilja åka jorden runt eller så. Men om jag fick välja någonstans kanske Hollywood eller någonting sånt där. Vad skulle du vilja åka? Jag stannar jättegärna hemma här i Sverige och liksom fortsätter med musiken. Jag tror hela världen och ha turnéer och så. Där fick vi lite resmål om de skulle vinna. För en liten stund sedan så gjorde jag ju ett taffligt försök att försöka sjunga. Nu vet jag att det finns en på scen som är betydligt bättre. Det är dags för Molly Sandén och låten som hon tävlar med i Stora Melodifestivalen. Why am I crying? I don't miss your dirty clothes on the floor. On anymore. The towers are hanging just where they should. It's drop dead quiet in my neighborhood. I don't have to wonder where you are. No fights, no tears, no scars. I can wear a tight skirt out with my friends. We drop dead, but the party never ends. I'm not that fragile. I'm not gonna break. Love's overrated. I'm not gonna need, not gonna need, not gonna need you if I fall. So what am I doing here on the floor?
mycket. Tack. Molly Sandén som faktiskt vunnit Lilla Melodifestivalen och fått tävla i stora Junior Eurovision Song Contest. Så den här lilla tävlingen är ganska stor. Eller hur, Christer Björkman? Väldigt stor. Det är 25 miljoner tittare närmare bestämt i 14 länder. Så att ja, det krävs lite grann. Det är rätt enormt skulle jag säga. Det är väldigt, väldigt stort. Och Molly Sandén kommer ju den vägen. Och även Ulrik Munter kommer ju via Lilla Melodifestivalen in i stora. Så att det är ett väldigt bra avstamp. Och vi håller ögonen väldigt noga på vad som händer i Lilla Melodifestivalen. Och så är man med i den här lilla tävlingen. Ja, om man nu tycker att den är liten så kan man bli ganska stor. Så kan det vara. Hur funkar Junior Eurovision då? Förlåt? Hur funkar Junior Eurovision Song Contest? Hur går tävlingen till där? Den går till så att någon vinner här, åker till Holland, tävlar. Och där är det precis som i stora, det är telefonröstning och det är jurygrupper som avgör vem som tar hem det hela. Mm. Så tänk att dagens vinnare kan få visa upp sig för miljontals tv-tittare över hela Europa. Nu är det dags för nästa lilla bidrag i denna stora tävling. Ja, nästa artist är en tjej som tycker om att laga mat. Så om hon inte vill bli artist, ja, då vill hon bli kock. Hon tycker att det är viktigt att stå upp för den man är och vad man tycker. Och det är därifrån hon hämtade inspirationen när hon skrev den här låten. Välkommen ut på scenen, Lova Sönnebo med låten Mitt mod. Inte våga säga något, att inte vara stark. Bara gå omkring helt ensam, bara på min mark. Aldrig vågat ställa mig upp och visa vem jag är. Aldrig vågat säga ifrån, säga hur det är. Nu känner jag, nu känner jag att jag har mitt mod. Aldrig vågat tycka om saker som inte är bra. Aldrig vågat resa på mig och visa hur det ska vara. Hej, hallå. Hej. Hur kändes det här nu då? Det känns bra. Är du nöjd med hur det gick? Ja. Ja. Du blickar ut från stora scenen där uppe. Vad är det du ser? Alla kompisar och familjen och ja, massa folk. Blir du inte nervös när det är så många som tittar på dig? Lite grann, kanske. Det märktes inte, kan jag säga. Du skötte dig hur bra som helst. Ge en applåd för det, tycker jag.
Du, jag läste på din blogg att du är halvnorsk. Ja. Min mamma kom från Norge. Och min mormor och moster har åkt från Norge för att se mig. Så de sitter här någonstans i publiken. Ska vi vinka till dem? Ja, norska, två norska flaggor där borta. Hej på er. Från vårt grannland. Då skulle du kanske kunna vara med i norska Lilla Melodifestivalen också. Ja, vad fint det. Dubbel chans liksom. Precis. Det är dags för nästa bidrag nu. Och nästa tävlanden är en trio. En trio som kallar sig för Hope. Hope består av två systrar och deras bästa vän. De gillar att göra skräckfilmer och musikvideos till sin musik. Och alldeles strax ska ni få höra deras låt som de har skrivit tillsammans. En stor applåd för Tilda, Moa, Kajsa, gruppen Hope och låten Oemotståndlig! Saker att säga på så många olika sätt. Du är det bästa jag någonsin har haft. Du finns alltid där för mig varje sekund och jag älskar dig. Ja, du borde veta. Du har de vackraste ögon, ditt minne värmer mig. Ja, hela du är så oemotståndlig. Jag gillar ditt sätt att prata. Första grupp, de är inte en, de är inte två utan publiken, de är tre. Ja, vad begåvad publik vi har här på Gröna Lund idag. Välkomna, vi har gjort en extra stor plats i soffan här till er idag. Knör ner er här i vårt lilla green room, vår lilla trio i Lilla Melodifestivalen är Hope. Varför kallas ni det? För att det var ett enkelt namn. Ja. Vi ville ha något som... Det var väldigt enkelt att komma ihåg, inte allt för svårt. Så vi tyckte det var väldigt fint, så det blev det. Det blev Hope. Ni är tre stycken. Vad är det som är bra med att vara tre stycken, skulle du säga? Jo, men alltså så här, när man ska upp på scen så har man ju varandra så blir det mindre nervöst och så. Hur gick det till när ni bestämde er för att ni skulle skicka in den här låten till Lilla Melodifestivalen? Ja, alltså... Min syster Kajsa, hon skrev ju en låt på engelska. Och så visade hon den för oss, så tyckte vi den var jättebra, så ville vi göra något med den liksom. Så såg vi att man kunde skicka in till den till Melodifestivalen, så gjorde vi det och så översatte vi den på svenska sen. Och sen så hamnade ni här.
Och nu har ni framfört EP idag. Nu är det dags för nästa låt. Ja, nästa låt passar väldigt bra så här års. Den handlar faktiskt om att man vill gå en varm sommardag med någon man tycker om. Kanske på stranden. Kanske med en glass i handen. Nästa artist har rest hit till Stockholm ända från landets södraste delar. Låt mig presentera Saga Pedersen med låten Om du var min! Varför är det alltid så? Varför kan du aldrig förstå? Att den man älskar aldrig älskar tillbaka. Det hon ger dig kanske är en liten kyss eller två sådär. Medan jag kan ge dig äkta kärlek. För om du var min skulle jag vara din. Och det skulle det kan bli helt perfekt så missa inte chansen. För om du var min skulle jag vara din. Och det skulle vara vi två för alltid. Vi skulle gå hand i hand i stranden med varsin glass i handen. Ja, om du var min skulle jag vara din. Och det skulle vara vi två för alltid. Vi skulle gå med varsitt i handen. För om du var min skulle jag vara din. Och det skulle vara vi två för alltid. Vi skulle gå hand i hand i stranden med varsin glass i handen. Ja, vi skulle gå hand i hand i stranden med varsin glass i handen. För om du var Saga, en av kärlekssångarna här på Lilla Melodifestivalen. Du sjunger med en kille där ju. Mm. Vem vet han om det här eller? Inte den andra killen. Vad menar du? Vad då? Berätta, nu fattar jag inte. Jag skrev först låten till en kille. Och nu gillar jag inte honom längre. Fast det... Han vet om att den är till honom, fast inte den andra killen. Kärlek skrivs det mycket om. Varför då, tror du? Jag tror det är lättare att uttrycka sig i en låt än att säga det till personen. Och så sitter de och lyssnar och bara njuter av det. Precis. Nu så är det dags för nästa bidrag. Vi ska gå vidare till vår absolut sista tävlande. Den tjej som ni nu ska få träffa, hon har stått på scenen många gånger förr. När hon var yngre, då tyckte hon att det var lite jobbigt det här med att uppträda inför en stor publik. Men efter att ha varit med i många musiktävlingar så trivs hon nu som fisken i vattnet. Hon är en liten tjej med en stor röst. Sist ut på scenen, Lisa Ajax med låten Allt som jag har! Jag kan ärligt säga dig att du är allt för mig. Du gjorde natt till dag. Jag hör ljudet av din röst. Den skänker alltid tröst.
stark när jag är svag. Ta allt som jag har, allt som finns kvar. När jag vaknade idag så kändes allt så bra. Mitt liv är underbart. Välkommen ner från scenen, Lisa Ajax, kvällens sista bidrag som kommer iklädd samma färg som solen visar sig i Stockholm idag med gult. Hej! Hej! Kom och sätt dig. Du var sist ut här nu. Du har fått vänta. Har det varit jobbigt att vänta? Det har varit jättenervöst att vänta, men sen, alltså det är skönt att liksom ha alla här i green room och ja, få stöd. Komma ner till alla kompisar, för ni är kompisar här, va? Eller? Ja. Du, alltså, det är rätt passande för dig att åka till Amsterdam och vara med och tävla. Vet du varför? Ja, för det finns ett fotbollslag där som heter Ajax. Är det något taktiskt liksom så? Är det någonting du tänkte ut att 2012 söker jag? För att då är Junior Eurovision just i Holland och då har jag Ajax som efternamn. Och om jag vinner dit då så kommer alla holländare i alla fall att rösta på mig för att de gillar Ajax. Nej, alltså de går ju efter låten, så... Det är inte någonting med något efter dem. De gör ju det, de som du finns hos Molly just nu. Ja, precis. Alla bidragen har sjungit och det har blivit dags för er att göra ert jobb. Gå överlägg. Ja, det är verkligen spännande. Medan ni går och gör det, då ska ni få träffa en grupp som jag tror att ni känner igen. Jag ska ge er lite tips. Den ena av dem, han kallas Norsken. En annan är en dansant och vig kille. Den tredje har varit dansare i Lilla Melodifestivalen. En fjärde, ja, han arbetar som DJ på fritiden. Och den femte och sista, han har en röst som, ja, i alla fall får mig att smälta. Ni vet vilka jag pratar om, eller hur? Det är Youngblood, plats på scenen med sin nya låt American Girlfriend. Yeah, I need it. Say what, an American girlfriend. Yeah, come on. Hey, I need it. Say, an American girlfriend. Was not from here. No. She was a 5'6" with a beach blonde hair. Got a California tan with a New York flair. Fell in love face first with a girl in Leicester Square. Yeah. If you could be my little lady, be my international lady. If I could be your someone, I would never let you go.
So well, I know so well, baby, I know so well. She's on my mind all the time. Yeah, this girl is something else. Something else, woo! Something else. Like a Carolina sweet, like a Georgia peach, like a Hollywood star, she's out of my reach. And got me lost in the middle of the city that I know so well. Tack. Youngblood, tack så mycket. Och de åtta bidragen har framförts i Lilla Melodifestivalen och juryn håller just nu på att ta reda på vem som ska vinna. Hur känns det just nu? Jättepirrigt, jag får ont i magen. Alltså jag känner att jag har gjort mitt och sen får juryn välja den som de tycker ska åka till Holland. Jag vet ju att ni alla har blivit kompisar under den resa som har varit sen audition där 24 bidrag blev 8 och där ni blev utvalda. Ni har fått vara i studio och ni har jobbat med koreografi och ni har träffats jättemånga gånger. Men hur viktigt är det att vinna då? Det är, ja, om man har rätt låt eller om juryn tycker att man har rätt låt så är det ju viktigt. Men det viktigaste är nog att alla är vinnare ändå. För att vi har vunnit att få komma hit. Vi har vunnit minnen för livet. Det är liksom det viktigaste. Ja, det där tycker jag du är väl värd en applåd. Ja. Men det här är ju början på något stort kanske. Men det kan ju också vara en början på någonting som man vill göra. Att bli låtskrivare, jobba med artisteri och så här. Är det någonting som du funderar på? Ja, absolut. Alltså, det är därför man är här. Jag älskar att sjunga och det skulle jag jättegärna vilja jobba med. Matilda, skulle du vilja jobba som artist resten av livet? Ja, det skulle jag jättegärna vilja. Det skulle vara jätteroligt för liksom, ja, det är det jag älskar. Vad är högsta önskan då? Vilken scen skulle du helst vilja stå på? Oj, någonstans typ i Hollywood eller så här. Ja, någonstans utomlands på en jättestor scen där det typ skulle vara typ bakgrunden där det stod mitt namn och massa sånt där. Härligt. Nu tror jag att det faktiskt börjar bli klart. Du har alldeles rätt i, Kim. Vi har ett resultat! Jag får be Christer Björkman komma upp på scenen med vinnarkuvertet. Ja, det är verkligen spännande. Christer, tack så mycket. Varsågod. Hur har det här gått? Du, vi hade några riktigt starka vinnarkandidater, men till slut har vi enats om att det här är det som vi vill ska åka till Holland och tävla för Sverige. Bra, vad säger ni? Är ni redo? Jag vet inte om jag är redo. Ja. Den
artist eller de artister som kommer att representera Sverige i Junior Eurovision Song Contest i Holland den 1 december är... Jag känner att jag själv står här och skakar. Vinnaren är... Lova Sennebo med låten Mitt mod! Lova, du är vinnare! Och nu kommer glädjetårarna, ser det som. Ja. Kolla på publiken! Ge henne en applåd! Lova, stort, stort grattis! Tack så jättemycket! Trodde du någon gång att du skulle stå segrande här på scenen? Nej, faktiskt inte. Men nu gör du det. Ja, det är helt sjukt. Alltså, jag måste få en kram av dig. Hur går tankarna inför finalen, stora finalen, Junior Eurovision? Oh, jag har ingen aning. Nu jag måste låta det här smälta och sen får jag tänka på det senare. Jag tycker du har ett fantastiskt bra jobb. Det har alla ni. Du ska alldeles strax få sjunga din låt igen. Först vill jag bara tacka alla som har varit med oss här idag. Och jag vill tacka våra fantastiska, duktiga artister. Alla ni är vinnare. Jag vill också tacka juryn. Ni har tagit ett superduper svårt beslut. Och nu håller vi alltså tummarna för dig, Lova, i finalen. Du har en väldigt, väldigt rolig, spännande resa framför dig. Och jag i alla fall är helt övertygad om att du kommer göra ett fantastiskt bra jobb. Eller hur, Kim? Tack. Absolut. Nu ska vi få höra din låt då igen. Jag kan ta dem där. Nu ska du få uppträda med vinnarlåten igen! Lova Sennebo! Ge en applåd! Inte våga säga något, att inte vara stark, bara gå omkring helt ensam, bara på min mark. Aldrig vågat ställa mig upp och visa vem jag är. Aldrig vågat säga ifrån, säga hur det är. Nu känner jag, nu känner jag att jag har aldrig vågat tycka om saker som inte är bra. Aldrig vågat resa på mig och visa hur det ska vara. Att inte våga göra något är inte den jag vill vara. Det måste väl finnas något mål, det måste jag väl ha. För nu, idag, nu känner jag, nu känner jag att jag... Jättemycket.
vi gick på känsla på slutet. Vi gick på, man fick rysning. Vi gick på det äkta uttrycket. Och hon kommer in och äger scenen med en lugn ballad. Det tycker jag är ganska starkt. Ja, hon suger in den i sin känsla. Man glömmer liksom allt skrik runt omkring och alla karuseller. Det är starkt. Ja, det är starkt. Och hon har otrolig varm utstrålning. Nej, det var bra. Och så har hon ett budskap i sin text. Ja. Så nu håller vi alla tummar vi bara kan för duktiga Lova den 1 december i Junior Eurovision Song Contest. Jag är övertygad om att det kommer gå jättebra.